Tennelsemonster, Isak og noen andre. Yeah, og det er jeg, X-Streets. Eller og han andre da? Det er jeg, Smokey Ringo og Jocke. Ja. Ja. Vi kjørte online avsnitt på X-Play. Ja. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre, men vi får se. Isak nå skrev, Isak kan du fucking komme og filme meg i Arena VIP, snälla. Fucking och snälla i samma mening. Och ja, ska vi göra något speciellt eller vad tycker ni? Vi kan väl vet du. Kan väl visa lite grejer. Typ gladiator har vi inte visat någon gång i videos va? Vi måste visa Dingo-handeln. Ja, vi visar Dingo-handeln. Är du med på det, Dingo? Ja, visst. Han har slitit lager ganska ofta. Ja. Han har till och med slitat sälja diamonds. Jag har varit lite inaktiv med säljandet, men jag ska sluta med det och börja sälja mer aktivt. Mm, och detta är då Dingo. Oh shit, hur mycket pengar har du, Smokey? Nice. Hur mycket har han? 31k. Oh jävlar. Det är mycket smakar. Och Smokey Dingo är då typ, han börjar som en sub, har växt. Eller vad man ska säga, han är riktigt, riktigt schysst. Jag har skypat lite med honom och kört lite läkos med honom och typ, ja. Ja. Och sen växte det till något starkare. Nej, vad ska jag säga? Men alltså, det kanske är en ganska dum idé att ta den här trappvägen upp, för det är många som kan ramla ner. Nej. Är det bara jag eller flyger lika stuvet? Ja, det får jag inte. Ja, men vet du, det är sånt... Fly och sånt. Har han det? Jag vet inte. Mm. Jag ska bara så här. Jag sa vad det som jag ser faktiskt. Så ja. Ja, vad ska vi nu då? Ja, kan vi gå till gladiator tycker du? Ja. Visar vi inte det i förra avsnittet? Jag vet inte riktigt. Det kanske vi gjorde faktiskt. Eller så ska vi... Ja, vad kan vi mer göra? Jag har kanske ett förslag här. Okej. Okay. Ska vi köra lite 1v1? Ser ni göra 1v1-arenan? Fast den är typ jäkligt byggad nu. Jajamän. Tillfälligt avstängd. Det var en osis där. Men vi kan köra i alla fall. Jag flyger in. Va? Isak, någon följer efter dig? Vänta, vad heter han? Han har 5 dirt. Kan du gå... Vad heter han? Snälla. Isak, vad heter han? Han heter Kasper eller något sånt konstigt. Så, nu är han borta. Nej. Jag TP'ar bara han precis utanför typ. Jaha, jag trodde det var han som blev kickad. Nej, det var konsol. Okej. Okay. Men TP'ar till mig då. Vi kör en... Iron Swords fight med refill och... Hjärnarmor. Okej? Okay? Mm, men jag orkar. Jag vill vara publik på Smokey och Isak här. Men jag är dock inte alls bra på PvP. Mm. Så det är inte jag heller. Men då måste jag fixa grejer först. Okej, Smokey, du kan få en liten advent. Nej, men Smokey, lägg av dig alla dina grejer. Jag ger dig grejer. Okej, men då måste jag ju sticka hem först. Okej. Nu skrev jag väl Skype och Simon Sigge. Fast problemet är dock att Simon inte är inne. Mm. Nu ska vi se här. Vad som kan hända. Smokey, eller ska jag tepa dig, Smokey? Vänta, jag måste springa hem först. Oj, förlåt, Ta men, men jag har inte så mycket grejer. Jag har lite armor. Vänta, armor, den kan jag ha i fighten. Och sen så alltså, har jag... ta... Nej, vänta, jag har kistor. Vänta, kan jag inte sätta ut skjuts? Oj, jag buggar lite. Det kan jag väl göra. Så. Jag...
Vad är det här? What? Kan du ta i kistan? Vänta, rejoina det här lite snabbt. Okej. Förlåt YouTube om detta var lite segt, men... You don't have permission. Vänta, lägg i alla de här grejerna i kistan. Det är inte så mycket. Jag hörde någon benknäckare. Alltså, ta gärna Iron Armor också, för jag kan ge dig alltså. Nej, men... Eller... Ah, ja. Den kanske blir skadad under fighten. Och kakaobönor har du. Ja. Jag smokar, jag får lite Iron Armor. Plus... Du... Hej, jag älskar Angelin. Hallå, du får Diamond Sword, jag får Iron Sword, så får du en liten advantage. Okej, okay, ja. För jag är inte så bra på PvP som sagt. Så. Så. Oj, fick du inga leggings? Nej, vänta, jag råkar äta upp alla. Leggings? De, nej, de var i en stack, så. Jaha, okej. Okay. Jag skulle sprida ut. Måste. Okej. Okay. Jag mutar bara för min bror Skype. Hur mycket refill får man göra? Så mycket du kan. Okej. Okay. Jag har bara inventoryt fullt, så jag tar helst inte från den stackare med. Nej. Så kan slänga så. Är du med? Så där, ja, vänta. Där kan jag så. Ja. Jag ställer mig här. Är du med? Ja. 1, 2, 3. Och komma här. Och Isak kan få in en snygg kombo. Och Smoky Dingo han slår tillbaka. Och detta ser skärft ut. För jag vet inte vem det ser skärft ut för. Och där fick Isak in några snygga träffar. Och där kom igen nu Smoky. Du får in några snygga träffar. Och Isak refilar, oj oj oj, då ser det ganska bra ut för Smoky Dingo. Han springer, han refilar och där kommer han in i fighten igen. Nej. Han fightas mot Isak Master som quickdroppar och det gör tyvärr inte Smoky Dingo. Men vi får se hur det går. Smoky Dingo kan ändå... Shit, mitt Steam kom ut. Hotkea och där slängde Smoky Dingo ut en hel sol. Vi får se vad som händer. Smoky Dingo här refilar och vad som kan hända nu, det vet ingen av det. Bra. Smoky Dingo han tar upp fighten igen. Åh, Isak Master! Åh, Isak Master förlorar! Jag tror det var... Det berodde nog på det där diamondsordet. Jag var typ uppvärmd och sen... Mitt Steam kom upp när han skrev till mig. Smoky Dingo, du vann över X... Nej, det heter inte X när man säger Isak. Han heter Isak Master. Det där var en riktigt sannolik skön strid. En till. Alltså Jonte, ja. Snälla sluta. Om inte Jonte vill så. Ja, jag är ju helt på. Smoky. Ja. Kan vi köra en annan sorts battle? Ingen refill. Jag har ingen armor. Kan du ta ett iron sword om du har? Jag har inte igen ett iron sword. Alltså, ta av dig så du bara har en chestplate kvar. Okej. Okay. Vänta, kan du ta min andra armor? Den... Och lägger ner den i kistan. Där är den. Men var inte den här cheatade någon? Nej, det där var den riktiga. Det här är den cheatade. Aha. Om du vill kan jag ge den så kan du kolla skillnaden på hur skadad den är. Ja, är du med? Ja, vänta. Jag tar diamondsåret, jag tar diamondsåret. Jag förbereder mig inför en strid med Smoke här då. Och bara så ni vet så är jag inte särskilt uppvärmd för jag har varit hos min pappa i en vecka och detta är första gången jag PvP:ar hos min mamma. Yeah. Yeah. Är du med Smoky? Ja, men jag är med. Men du skulle bara ha en chestplate. Jaha, oj. Så, ja, är du med? Ja. Kör. Ingen refill. Jävlar. GG. GG. Men... Det var nice. Jag ska snart avsluta inspelningen, men Smoky, vi avslutar med att ge dig dina grejer, så...
Ja. Kommer du, eller jeg tipper jeg hit, så kan du få dine legit greier. Ja, gjerne det. Ja, hadde vel også med Smokey. Ja, men det kan vi gjøre i et annet avsnitt. Ja. Yeah. Ellers kan vi kjøre det uten å spille inn. Det var trevligt att vara med i One vs. One och avsnittet generellt också. Ser ni? Ni märker att den är jätterolig. Men vänta, jag tror du har buggat någonting. Jag har asmycket armar nu. Vad fan, vad är det här? Fasen. Jaha. Okej, men... Okej, det blir nog mest rättvist om jag bara slänger bort all Aidan och Arborn. Oh shit, så kom han in. Nej, nu får han. Ja, ja. Men, ja. Ah, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Så ska ni säga hej då, Smokey och Jonte. Hej då. Ja. Hej då. Ja. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då.